Ja, hallå där mina damer och herrar, det här är Matrim. Idag har jag en video om att lyssna till sitt hjärta. Att lyssna till sitt hjärta som faktiskt har hjärnceller är att lägga fokus på hjärtcentrat som ligger i bröstet. Och när du ställer en fråga så kan du känna utifrån hur bröstet reagerar eller hur känns i bröstet, om det här är något du ska göra eller inte göra. Likadant så visar den i riktningar var du ska gå, om du ska stanna. Så lägg fokus på ditt hjärta, låt energifältet kring ditt hjärta expandera så stort det kan bli. Utifrån den platsen kan du ställa frågor till ditt hjärta. Ska jag gå ut på en promenad till exempel? Nej, säger hjärtat. Oavsett här nu, det var allt från er mat den här gången, säger jag.